Jag höll på att städa upp efter den här filminspelningen som jag haft med min kund. När jag tänkte att jag kanske borde dela med mig till dig av mina tips för att få personer som inte brukar stå framför kamera att känna sig bekväma, bete sig naturligt och bli bra på film. När du jobbar med utbildning och utbildningsproduktion så kommer du filma massa människor som inte är vana att stå framför kamera. Och det kan vara liksom varierande framgång på hur de beter sig och hur de liksom blir i kameran. Och därför så har jag ett antal tips och liksom en process som jag följer. Och den tänker jag att jag ska dela med mig till er av idag. Så ni också kan göra bättre filmer med era kunder. Det första är kopplat till förberedelser. Så tips 1 handlar om att se till att de vet vad de ska säga. Att det finns en punktlista eller ett manus. Olika personer arbetar olika bra med manus. Vissa människor behöver manus och det brukar bli bra. Andra människor låser sig i manus. Det blir väldigt robotigt och innantilaktigt. De behöver istället punktlistor. Det är svårt att veta i förväg, men du kan försöka liksom luska i det här eller se om du kan göra någon slags mix eller kombo så att de har båda möjligheterna. Det kan vara bra att ha ett papper eller en whiteboard-tal, ett blädderblock eller någonting du kan sätta bakom kameran där du kan sätta upp de här punkterna om det vill sig så illa att de verkligen bara glömmer. För det är ganska vanligt. Man ställer en person som vanligtvis är otroligt vältalig och karismatisk framför en kamera och det bara blir blankt. Och de ser ut som ett rådjur som är på väg att bli påkört. Och bara... Så att det är viktigt att se till att du har det här förberett. Men det andra kopplat till det är att du behöver veta vad de ska säga. Du behöver inte bara veta vad det står i manuset. Du behöver förstå vad som måste med i filmen. För du kommer behöva coacha, stötta och regissera personen i att få till det här i ett liksom bra flöde och klipp. Det kan bli väldigt svamligt, det kan bli väldigt liksom rörigt. Så därför är det viktigt att du vet vad du behöver få med i filmen och du liksom kan styra det så att det blir bra. Mitt andra tips är också förberedelserelaterat och det handlar om rummet och hur du ställer i ordning. Så att om ni ser här bakom mig så har jag liksom en liten fika-scenario-grej. Filmerna kallar vi för fikastopp när vi filmade här. Och det är ett ganska bra sätt att få folk att se avslappnade ut också för att de var 2 och då kunde de titta på varandra och inte bara in i kameran, vilket också kan inte kännas väldigt mycket mer naturligt. Men fundera på hur du ställer i ordning. Var ska de stå? Hur ska de sitta? Och se om du kan liksom hitta grejer de kan förhålla sig till. Så ett bord, man kan liksom sitta och hålla händerna på bordet. Eller man kanske har ett glas eller en kaffekopp man kan hålla i så man inte liksom känner sig lost i rummet eller vad man ska säga. Man kan också ha en barstol eller en vanlig stol de kan sitta på. Vissa saker tycker jag blir bättre när man står upp. Då är ett alternativ att du har liksom ett barbord så att de kan lägga hela armen på. Så att när de liksom har det här stödet så blir de lite bekvämare och tryggare. Det gör också att de inte är lika benägna att liksom flaxa runt i ramen. För att annars när du ska klippa mellan eller klippa bort, om de står liksom här först och sen helt plötsligt när du klipper till nästa så är de här borta. Eller här borta. För att de har liksom flängt runt så mycket. Så kommer det se dåligt ut när ni klipper. Och därför så är det viktigt att liksom försöka få dem att stå på rätt ställe. Har du inget bord eller någonting, det du kan göra är att du kan smacka ner en post-it-lapp eller en bit tejp eller någonting på golvet. Och så säger du, här ska du ha din högerfot. I värsta fall så lägger du en post-it-lapp på vänsterfoten också. Men det brukar räcka tycker jag med högerfoten. Då håller de sig ungefär där de ska vara i ramen och de går framförallt inte framåt och bakåt. Vilket oavsett om du gör manuellt fokus eller automatiskt fokus kan liksom krångla till det i din kamera. Så du vill gärna att de ska stå på rätt avstånd, liksom, samma avstånd hela tiden. Sen när de väl dyker upp, eller när du dyker upp om du filmar hos dem, så är det viktigt att du skapar en trygghet hos personen du ska filma med. Och det gör du genom att visa tydligt att du har kontroll. Och du kommer se till att det här blir bra. Så när jag kommer så vill jag förmedla ett starkt lugn, koll på läget. Jag ger
instruktioner tydligt. Några av sakerna jag säger är: kom ihåg att allting går att klippa. Vi kan göra hur många tagningar som helst. Om du tappar bort dig så kan du bara liksom backa tillbaka och börja om. Och så kan vi plocka bort det som inte blev bra. Men jag förmedlar den här känslan av att jag har koll på läget, jag har kontroll, allting kommer ordna sig. Jag kommer se till att det blir bra. Och jag lovar också, och jag menar det, jag tänker inte släppa någonting som inte ser bra ut. Det är också viktigt att komma ihåg att folk är fåfänga. Och det är okej. I det här sammanhanget är det definitivt okej. Så är det så att någonting inte ser klädsamt ut, håret är lite tokigt eller läppstiftet är lite smuschat eller de är blanka någonstans eller deras kläder ser lite knasiga ut. Hjälp dem att fixa det så att de känner sig liksom fräscha. Så när de tittar på det så, alltså alla tycker att det är jobbigt att se sig själv på film om de inte är vana, men det känns ändå ganska okej om man har liksom fått till allt det där. Men alltså om håret står på ända eller liksom, så kommer det verkligen inte kännas bra. Så att när jag får dem att känna den här tryggheten och lugnet så kan vi börja filma. Tips nummer 4 är att synliggöra allt det positiva och uppmuntra hjärnet. Inte sånt som inte är sant, allting ska vara sant. Men varje gång de säger någonting som låter jättebra, varje gång de gör liksom en övertygande handgest som verkligen passar in, varje gång de liksom ger ett leende till kameran som bara smälter den, när de tittar in i kameran känns väldigt övertygande, allt sånt vill du liksom stärka upp och peppa och berätta för dem att de ska fortsätta göra. Men var inte rädd för att regissera och ändra i resten. Men om du bara liksom går på det som behöver justeras och ändras, då brukar det inte bli bra. Utan du behöver liksom se det positiva och jobba med det liksom, med deras styrkor. Och ha liksom lite av ett omhändertagande, omtänksamt perspektiv i ditt coachande, ditt regisserande. Och du ska inte vara rädd för att regissera, för det är du som ska leverera en färdig film enligt liksom vad vi har kommit överens om med kunden. Så att du behöver ju se till att det blir en bra film. Men du kan inte få en bra film om du inte har en trygg och lugn och bekväm person att filma. Tips nummer 5 är att göra många tagningar och ha flera kameror så att du har flera vinklar. På det sättet så brukar du alltid kunna klippa ihop något som blir ganska okej, även när det inte blir jättebra. Framförallt att ha flera vinklar gör att du kan klippa mellan olika tagningar, och när de gör konstiga pauser och grejer så kan du liksom, eller när de flyttar sig i ramen, men har du en till vinkel så kan du gå till den vinkeln nästa gång så att ditt klipp hamnar liksom där vi byter vinkel, och därmed så tänker man inte på att det var en konstig paus där eller att vad det nu var som hände. Okej hörni, det var 5 tips för hur du kan lyckas bättre när du filmar personer som inte är vana att stå framför kameran och som kanske inte är bekväma men som är där på grund av sin roll. Det kan vara en vd, någon i en ledningsgrupp, en chef, en medarbetare, en expert, vad vet jag. Hur som helst så är det ditt jobb att se till att de ser bra ut på film, och jag hoppas att du har hjälp av de här tipsen. Vill du ha mer tips kring hur man spelar in film med kund för utbildning eller liknande, så får du jättegärna lämna en kommentar och berätta för mig vad det är du vill ha tips om och vad du önskar att du liksom kunde få till bättre. Och så ska jag försöka återkomma med det i en annan video. Tills dess så får ni jättegärna ha det bra. Ni vet att jag gillar tummar, och om ni inte redan prenumererar så får ni jättegärna prenumerera. Och om ni tror att någon annan skulle ha glädje av den här videon så får ni jättegärna dela den. Det skulle göra mig väldigt glad. Tack så hemskt mycket för idag. Vi ses!